Till Rosalie av Johan Henrik Källgren. Mot västans kyss och dagens blick en nyssfödd ros sitt sköte räckte. Hon 100 rosors avund fick och 100 fjärlars kärlek väckte. Hon blott åt en sin trohet gav. Han svor att henne evigt dyrka. Men när hans vingar föll av, föll och hans fägring och hans styrka. Ack, stackars mask, vad överdåd. Han svor vad ej han hålla kunde. Hur billigt då att hon sin nåd åt andra älskare förunde. Strax av det vissna blommor skara, vars vackra ålder flytt sin kos, man hörde: kors, hur kan en ros så trolös och så flyktig vara? Än mer att öka dess förtret, hörs här en geting, där en humla, mot hennes fria seder mumla och prisa nässlans ärbarhet. Men när hon leende försvorde vad själ som deras ilska drev, hon dubbelt flere sälla gjorde och dubbelt mera vackre blev. Jag le min Rosalie åt dem som dina nöjen klandra. Vad? Ska man för att lycklig bli begära lov därtill av andra? Förlåt om Cleo i sin iver mot dina vackra villor svär, vad harm det ej med henne är som man så ljuvlig synd bedriver. Förlåt om Damon, stackars man, mot dina fel sin galla gjuter. Betänk, det är ju icke han som frukten av din svaghet njuter. Ja, följ dit kärleksguden leder, förtro dig i hans ömma skygd, att älska själv i all din dygd, att vara älskad all din heder. Låt dessa budord dig behaga, men Rosalie, betänk vad skam om deras tolk behövde klaga. Jag gav dem åt en otacksam. De ljuva kyssar, ömma löjen, som du din älskare förär, ack, vet att dessa svaga nöjen förmå ej fylla mitt begär. Det är och blomster som betäckade en väg till Fröjas altar för, men sköna, sköna, månja bör till blomster blott min åtrå sträcka. I templets helgedom förvaras en skatt som endast tankan ser. Let den idag. Idag jag ber för mina känslor uppenbaras. Då skall i druckna hjärtats yra min sång din skönhet värdig bli. Då skall du, vackra Rosalie, förevigas utav min lyra.